ska jag strax åka iväg till the photo shoot, pressfotograferingen för TV3 med de andra tre fruarna. Och så har jag tagit med mig den, jag ska ta med mig den här lilla apparaten så jag kan spela upp låten. Jag ser fram emot att träffa de andra. Jag är lite orolig för att Gunilla kommer att bli helt vansinnig. Men om hon inte blir det så är det väl alltid spännande att träffa Gunilla. Det är ju liksom en loose cannon. Hon kan ju göra precis vad som helst. Underhållning om inte annat. Idag är jag på Chamberlain Hotel. Jag är här för att göra en pressfotografering som är viktig för programmet. Hallå, hallå. Hej, Isabel. Hur är det? Vad fint du var. Tack, tack. Vad mysigt. Vilka fina skor du har. Tycker du? Jag skulle inte kunna ta ett steg om det är alldeles för höga för mig. Men jag beundrar dem, de är vackra. Visst är de, va? Nyinköp. Ja. Just hanging out about you. This is gonna be so much fun. I always, always. Me too. Hello. Yes. Hey. Hey. How are you? Great. Hey, Isabel. Oh, yeah, that's small. Oh, hey. You had a baby. Yeah, something popped out. And then you got super skinny. Hey! Hey! Wow, good to see you! Hey! Är det rekvisita? Har du en sån här boombastick med dig? Vad är detta? Du vet vad? Jag har tagit med den här därför att du har blivit inspirationen till en låt. Jag har blivit inspirationen till en låt. Du var inspirerad. Asså? Jag har blivit inspirerad av dig. Asså? Är det bra eller dåligt då? Jag tycker att jag låter det kanonbra. Okej, får vi höra då? Ja. Vi får väl se först om jag skrattar eller gråter när det är färdigt. Ja, det handlar inte bara om dig. Nej. Det är ju inspirationen. Inspirationen kom så här. Okej. Bra. Okej. Chock, tycker jag. Vi får höra då. Popping up everywhere. I'll talk now, dude. Telling lies doesn't bother you. Playing the game, dropping those names, pretending you met them all. Oh. Creating a buzz over something that never was. I don't hear the words. Oh, I hör inte. Jag hör insincere and superficial. Hollywood, Holly Weird. Ah, okej. Okay. Så det sista i livet jag är superficial. Det finns massor av människor i den här stan som är på det som vi kallar för Hollywood. När jag var hemma hos dig och du pratade om Erika och Michael Jackson var likadana och du skulle ha videon på MTV och sådär. Ja. Då klart att jag känner att, men Gunilla, hallå! Jag försöker ju hjälpa dig Alltså, du, hjälpa mig? Det har du väl inte gjort? Jo, du har först kommit för en sånglektion och sen har du bett mig jobba med videon. Eller inte jobba med videon. Criticize the video. Och när jag då hör det du säger, ja, så blir jag så här, wow, hon har ju inte koll på verkligheten överhuvudtaget. Margareta, jag skulle vilja säga en sak till dig då. Så här. Hur kan du komma in i mitt hem och sitta och såra ett litet barn? Nej, men jag sårade inte. Jag är gravid som du är. Jag skulle vara väldigt, men snälla väldigt du, försiktig. Jag kom dit för att jag brydde mig. Tror du att Erika skulle vilja ta lektioner från dig nu? Men om ni hade fortsatt så hade du kunnat bli väldigt bra. Ja, hon är väldigt bra. Du
Jag kommer att gå härifrån nu. Ja, varsågod. Hej då. Ja. Bye bye. Bye.